Hallå allesammans och välkomna hit till T-bloggen. Nu ska ni föra. Vi kommer börja veckans blogg här igen. Och vi blir riktigt spännande att se vem som blir veckans bloggvinnare den här månaden. Vi har ju haft den nu i en månad ungefär, som vann förra gången. Och nu är det alltså dags för en ny vinnare att träda fram här på bloggen. Och för att delta så skriver ni bara in jag är med, eller jag vill vara med, eller något sånt här på denna videon. Och sen är ni med. Och det är ju såklart en fördel att delta tidigare. För då hinner jag ju kolla på den och falla för den och lite sådär. Men som sagt, vi har en vecka på oss nu, tänker jag. Som ni kan ha på er att anmäla er. Och sen så får vi se vem som blir den nya vinnaren. Men då så, till dess, ha det så bra allesammans, så ses vi här på T-bloggen.